Panelen är på plats och vi är så glada. Hanne, Thomas och Eva. Jag kallar er vid förnamn också. Det kanske är alldeles för familjärt här på morgonkvisten, eller? Nej, det är länge. Ska vi börja med Frankrike? Val på söndag, första omgången i presidentvalet. Och det som inträffade igår då, vi hade då ett terrordåd mitt i Paris för Champs-Élysées. Hur påverkar detta valet? Det var inte bara mitt i Paris, det var mitt under valdebatten på tv, den stora nationella valdebatten. Och jag kan inte tänka mig annat än att de här välkända terroristerna som sköt mot polisen mycket väl hade tajmat det så att det skulle inträffa mitt under valdebatten. Och i direktsändning så talas det om, och IS är blixtsnabb att ta på sig det här, sant eller inte? Och det kan bara gynna en. Och från National Le Pen där är blixtsnabb att säga att det här hade inte hänt om vi hade haft makten. Nej, det är ganska väntat. Hon har nog säkrat sin plats i andra omgången i alla fall. Men mer än så blir det inte. Ja, det tror jag. Jag tror att det påverkar så mycket ändå. De ligger så jämnt enligt opinionsundersökningar som man i och för sig inte ska lita ett smack på längre. Alla fyra ligger ju jämnt, det är också konstigt. Men jag tror att hon säkrade sin plats där. Mm. Det är tråkigt för valet, det är tråkigt för Frankrike, det är tråkigt för Europa och det är tråkigt för de som drabbas av det. Men Frankrike är ju väldigt hårt drabbat och jag tror bara att det här är bara beklagligt, men det här är en ny verklighet som vi har att förhålla oss till. Det här kommer ske i Paris och i Stockholm och överallt. Ett tag framöver, tyvärr. Vi lämnar det så länge och fortsätter rapportera om franska valet och våra nyheter bland annat. Mm.